Hej och välkomna till det nya året och vi har nu GEG Lärartips. Jag heter Jonas Bäckelin och idag har vi äran att få med oss vår nya Inclusivity-kapten. Hej Anna-Lena! Hej, och det är så kul att vara med i det här tycker jag. Anna-Lena Slott Persson heter jag och jobbar som lärare till vardags. Och det här ska bli jätteskojigt. Vilka mer har vi med oss? Ja, jag är ju här, Martina Somro. Arbetar vanligtvis i Malmö som ni kanske minns. Härligt, och jag heter Rakel Cedersjö och finns i Mölndal annars. Så roligt, vad ska vi titta på idag Jonas? Jo, vi ska få lite allt möjligt. Och ett av de här tipsen som vi har, det dök upp när vi pratade om det här med vad kan man göra för att få elever kanske lite mer aktiva under distansstudier, eller att det kanske inte har lika mycket tid att vara i skolan. Och då kom ett litet förslag på det här med skattjakt med geolokalisering. Och det låter så komplicerat, men det är ju så Google Keep-anteckningar som istället för att ha en tidsangivelse när den ska komma ihåg någonting, så har man istället en plats som gör när man kommer till den så dyker det upp. Och jag har sett exempel när man gör med ett quiz. Alltså en fråga som kanske handlar om den platsen man är på eller det man ser framför sig. Spännande. Det här har ju också ett syfte med rörelse och lite hälsa och lite frisk luft. Och jag tycker framförallt är det att det inte är gjort på förhand, utan de som är med, om det är yngre elever så kanske man gör det tillsammans, är det äldre elever så kanske man får ta en fråga var och sen så delar man det så att var och en får gå på den här utflykten och upptäcka. Det låter som det finns många möjligheter och olika sätt. Det ska bli spännande att se om någon testar det och kan ge lite kanske tips framöver. Jag tänkte också innan jag lämnar över ordet, så det här var också en spännande tanke med att ni kanske har börjat se att man kan bygga såna här chattbottar som det blir en dialog och när man svarar något så får man ett annat svar med text. Och det här är då en app som man behöver använda till Google Home. Och då så är det den här som läser upp text som röst. Men sen så lägger man in såna här händelser som är att man kan välja att gå till höger eller till vänster. Man kanske väljer att säga ja, vill du fortsätta, eller nej, jag vill gå till ett annat rum. Så att det är lite det här escape room-tänket som en uppläst berättelse. Och det är väl det här också att man kan samarbeta och skapa tillsammans? Det som är tanken. Ja, det är spännande att se om det skulle funka. Men behöver man en Google Home i klassrummet? Det är det här som vi lämnar till er som ser nu, att testa och prova möjligheterna. Ursprungligt så är det tänkt att det är Google Home som läser upp den. Men det är ju också så att man kan ha Google Home som en app på sin telefon. Och då kan man också få saker och ting uppläst och man kan prata tillbaka till den. Så att det kan hända att om man inte har en Google Home så ska det funka även i själva Google Home-appen. Vi får utforska detta vidare. Kanske återkommer om det framöver. Sen här har vi ett litet sådär väldigt enkelt litet tips. Att nu har de utökat alternativen för bilder i vanliga Google-dokument. Att nu kan du lägga bilden bakom texten eller framför texten. Om man nu vill ha det lite sådär skuggade bakom. Jag vet att i förra tipset så hade vi det här att man kan ha en skuggbild bakom. Vattenmärke tror jag. Vattenmärke heter det, ja. Så nu finns det här som alternativ, antingen i bakgrunden eller som bildalternativ, så kan man lägga bilderna bakom, framför, bredvid, vid sidan om eller i texten. Den här var ju tänkt att den skulle röra på sig och vi fick den att röra på sig, men nu verkar den vara still igen.
Ja, jag har ju alltså försökt mig på att göra lite giffar och det får vi återkomma till sen, för det gick ju inte så bra. Det här var ju också tänkt som en liten GIF. Man använder smart chips. Det är ju det nya nu i Google dokument. Att du skriver ett litet @-tecken, snabela. Och vips, när du gör det så får du upp en massa alternativ. Du kan skriva ett namn och då kan du kolla vilka möten. Nu har jag skrivit Jonas här. Kan jag få upp vilka möten jag har bokat och vilka eventuellt dokument som vi ska arbeta med tillsammans och boka tillsammans med honom. Så att det är en liten kul möjlighet. Ja, där vill jag inflika också att man kan också lägga in dokument och presentationer med sånt där @-tecken också. Så att om jag har det här dokumentet och så skriver jag @ och så namnet på en presentation, så kan jag även gå in och förhandsgranska den i det här läget utan att öppna den. Väldigt smart. Och det kan ju vara lättare för elever där man inte ska växla mellan massa flikar, utan man vill ha allting på samma ställe, så är det ju elever som har lite svårt att koncentrera sig, eller vuxna också. Så det är ett jättebra tips. Men vi får utforska gärna det mer. Det här var ju lite av alla de tipsen som vi hade. Men vi har väl också lite som komma ska. Ja, precis. Jag tänkte ju berätta lite om att vi håller på att planera ett innehåll för en kommande lärarfika under februari. Där vi kommer visa på goda exempel på hur man kan lägga upp arbetet med att certifiera pedagoger inom Google-certifierad pedagog. Och vi kommer bjuda in några gäster från Malmö. En IT-pedagog och förhoppningsvis också en lärare som ska berätta om hur de har lagt upp arbetet kring detta på sin skola. Och lärarfirket då, Martina, är väl tänkt att vi ska ha det lite längre? Vi siktar väl på en 45 minuter. Och det tänker vi ju att vi ska köra live, så att då kan man vara med och skriva i chatten och delta och funderingar. Precis. Kan vi passa på att säga att om ni inte redan har gjort det, så går man till GIG Swedens hemsida, så finns det ju en länk till att prenumerera på kalendern. Och då får man en liten sån här påminnelse att nu har det kommit ett nytt event. Och det brukar även vara när vi lägger ut de här inspelningarna, så kommer det också som event i kalendern, så att man kan se att det händer. Om det inte nu så att man redan prenumererar på kanalen på YouTube. Men det kommer ju också komma upp och delas på Twitter och LinkedIn och annat, andra sociala medier. Så vi hoppas att ni ska hitta det och inte missa det. Men om man missar det så kommer det ju spelas in. Så då kan man lyssna på det efterhand. Så det ser vi fram emot väldigt mycket. Verkligen. Kul! Men då får vi önska alla en fortsatt trevlig januari, så ses vi igen i februari. Hej då! Hej då!